vi haft två väldigt positiva upplyftande tal av Lennart och Mikael. Så att nu kommer allvaret istället att lägga sig över salen här. Men jag hoppas inte att vara för svartpillrande. Men jag vill ändå ta det här tillfället i akt och prata lite allvar. Om vi är samlade så här. Jag har bråkat med mig själv de senaste dagarna om vad jag ska kalla det här talet. Och jag har landat i två olika potentiella titlar för det här. Dels en ny väg framåt. För att det är det jag ändå försöker ha som anspråk här. Att slå an ett nytt sätt att se politiken från vår sida som kan tas framåt. Men också, vem är vår motståndare? Jag tycker det är viktigt att vi pekar ut vad det är för grupp i samhället. Vad det är för klass, om det finns en sådan som står emot oss och våra intressen. Jag tycker det är viktigt att vi som rörelse eller politisk miljö tar oss en rejäl funderare nu när vi står så här mellan två riksdagsval. Vad är vår väg framåt? Vilka är våra hinder? Vilka är våra motståndare? Varför är de våra motståndare? Helt enkelt måste vi orientera oss i det politiska rummet. Jag har på ett eller annat sätt varit del av den invandringskritiska miljön i 11 år. Först som konsument av alternativmedier och från 2015 och framåt till och från i offentliga roller. Åren innan valet 2010 så blev jag mer och mer intresserad av Sverigedemokraterna och började följa partiet och olika alternativa medier. SDs framgång var det parlamentariska uttrycket för den populistiska våg som växte fram i Sverige vid den tidpunkten. Uppfattningen var att de styrande partierna och etablissemanget i stort valt fel väg. Att det gick ett stort misstag genom att bedriva den invandringspolitik man gjorde. Allt var ett stort misstag från deras sida. De visste inte vad de gjorde. Men de bra fakta om invandringens kostnader och brottsstatistik som Medströms media mörkade kom till allmänheten och styrandes kännedom. Bara invandringskritiska partier fick plats i riksdagen. Om bara en massa saker så skulle allting lösa sig. Förhoppningen var helt enkelt att etablissemanget skulle själv korrigera under trycket från de populistiska och invandringskritiska väljarna. Nu, drygt 10 år senare, vet vi att väldigt få, om ens några av de förutsägelser som producerades av den invandringskritiska miljön har realiserats. Det har inte skett något stort uppvaknande där mängder av svenskar har tagit det röda pillret och över natten öppnat ögonen för den brutala verkligheten. De gamla politiska partierna har inte ändrat kurs. Folkbytespolitiken ligger fast. Inte ens Medströmsmedia, som skulle kollapsa under tyngden av sina egna lögner, har vi blivit av med. Visst hör man om nedskärningar i media då och då, men som helhet är förmodligen de stora mediehusen i bättre skick idag än vad för 10 år sedan. De har gjort sig av med dödvikt och fyllts av en ny generation ideologiskt drivna journalister. Inte ens de mer dystopiska framtidsspaningarna om ett muslimskt maktövertagande eller rent av inbördeskrig är i närheten av att realiseras. Och kanske är det inte så oväntat egentligen. Muslimerna får ju knappt styra sina egna länder, så varför skulle de ta över och styra våra? Och varför skulle svenskarna ta till vapen när de inte ens kan rösta på ett invandringskrigsparti? Och då kan man fråga sig, och det gör jag, nu, om inte när, är det dags att sluta berätta de här bekväma lögnerna för oss själva? Och istället ta tid i anspråk att utveckla en genuin och genomarbetad samhällsförståelse. En ideologi helt enkelt, som förklarar och motiverar varför vi, eller sådana som vi, ska styra Sverige som inte det nuvarande patrasket till etablissemang. Om vi ska ägna oss åt en sån här omprövning så skulle vi i sådant fall inte vara den första politiska rörelsen att göra det. På 30-talet så tvingades den
europeiska vänstern att ompröva sina församhållanden i ljuset av vad som faktiskt skedde på kontinenten. Istället för att arbetarklassen tog makten som Marx hade profeterat, tog istället olika högerrörelser makten i land efter land. I Tyskland och Italien kom nationalsocialistiska och fascistiska partier till makten. I länder som Ungern, Polen och Spanien styrde reaktionära och nationalistiska partier. Historien hade inte levererat segern till världskommunismen så som förutspåddes av den egna ideologin. Och det framtvingade en omprövning av det egna sättet att se på samhället. Den person som kanske främst förknippas med den här framtvingade ideologiska omprövningen är den italienska kommunisten Antonio Gramsci. Och eftersom Gramsci var fängslad av Mussolini under väldigt lång tid, så hade han ju gott om tid på sig att utarbeta en ny teori om samhället. Och vad Gramsci gjorde var att vända på den ordning som Marx hade skapat. Istället för att samhällets ekonomiska och materiella bas bestämmer förutsättningarna för politik, kultur och ideologi i den så kallade överbyggnaden, så menade Gramsci att orsakssambanden var de omvända. Det är genom kulturell hegemoni som borgarklassen och kapitalisterna kunde behålla makten. Inte förrän kulturen förändrades kunde revolutioner som marxistiska teoretiker utlovat ske. Genom att kontrollera de ideologiska produktionsmedlen, medier, universitet, kyrkan, som alla finns i överbyggnaden och inte har att göra med det materiella, kunde härskarna få arbetarklassen att aldrig inse sina egentliga intressen, utan istället vara behjälpliga i att upprätta en samhällsordning som exploaterar dem. Det här tycker jag man nästan rakt av kan applicera på Sverige idag. Genom kontroll över överbyggnaden, över de ideologiska produktionsmedlen, så hindrar etablissemanget svenskarna från att inse sina verkliga intressen, och istället är de behjälpliga i att upprätthålla en samhällsordning som exploaterar dem. Okej, nog om Gramsci och omprövningar. Låt oss rikta blicken på våra motståndare. I april förra året publicerade den amerikanska journalisten Matthew Iglesias en artikel i nättidskriften Vox som handlar om hur vita liberaler i USA de senaste åren mycket snabbt har radikaliserats i frågor som har att göra med ras, etnicitet, invandring och mångfald. Med data som tagits fram bland annat av den politiskt obundna tankesmedjan Pew Research Center och New York Times väljarundersökning kunde Iglesias i artikeln visa hur en snabbt växande andel vita liberaler på kort tid antagit åsikter i de här ämnena som jag just nämnde, som tidigare var en marginell ytterkantsposition. Jag ska ge några exempel. Så sent som 2011 svarade nästan lika många vita demokrater, alltså medlemmar i det demokratiska partiet i USA, 27% respektive 25% ja respektive nej på frågan: "Over the past years, black people have gotten less than they deserve." 2016, bara 5 år senare, var det en majoritet, 55%, som svarade ja på den frågan, medan nej-sägarna sjunkit till 12%. På frågan "Other peoples overcame prejudice, black people should do the same without favors," svarade 51% av vita demokrater att inte hålla med, medan 9% höll med. 5 år innan frågan ställdes så var det bara 37% som inte höll med, medan 18% hade minskat då till 9 på 5 år. Och så här håller det på i fråga efter fråga. Andelen vita demokrater som anser att svarta är utsatta för olika slags diskriminering, att minnet av slaveriet fortfarande hemsöker dem och får dem att prestera sämre än andra grupper och så vidare, har kraftigt ökat de senaste åren, medan de som inte håller med om detta har minskat. Förändringen är nu så kraftig att det är fler, en större andel vita liberaler i USA som anser att svarta är diskriminerade än svarta. I invandringsfrågan så har en liknande förändring skett.
Ja, i invandringsfrågan så har en liknande förskjutning inträffat. Vita liberaler är nu i högre utsträckning än Hispanics för en ökad invandring. Och samma sak är det med mångfalden. 90% av vita liberaler tycker att det är toppen med mer etnisk mångfald i USA. Och faktum är att alla andra grupper, svarta, Hispanics och icke-liberala vita, har mer gemensamt i synen på mångfald än de har med vita liberaler. Och uppfattningen att svarta är utsatta för systematisk diskriminering växer nu generellt i USA, pådrivet av de här vita liberalerna. Andelen amerikaner som tycker att samhället och staten måste göra mer för att tillhandahålla lika rättigheter för svarta och vita växte från 43% till 61% mellan 2009 och 2017. Och samtidigt så sjönk andelen som tyckte att tillräckligt redan har gjorts. Sedan 1990-talet så har gruppen bland alla amerikaner som anser att svarta huvudsakligen själva är ansvariga för situationen i sina liv sjunkit med 10%, medan de som menar att det är diskrimineringen som hindrar dem från att prestera på samma nivå som andra grupper har ökat lika mycket. Det här sker alltså samtidigt som den svarta befolkningen i USA tillsammans med vissa andra minoritetsgrupper aldrig varit så bortskämda som de är idag. Vita diskrimineras på arbetsmarknaden och som sökande till hög utbildning, för att ta två exempel. Och om det är någonting som har kommit fram under de senaste månadernas BLM-kravaller så är det just det faktum att vita löper större risk att skjutas av polisen än vad svarta gör. Den här förändrade uppfattningen hos vita liberaler motsvaras alltså inte av någon ökad rasism eller diskriminering av svarta, utan representerar snarare kollapsen för den färgblinda amerikanism som varit den officiella ideologin i USA sedan svarta gavs medborgerliga rättigheter på 60-talet. Men det finns också andra, närmast pseudoreligiösa inslag bland de vita liberalernas åsikter. Iglesias gav sin artikel titeln The Great Awakening. Och det är förstås för att wokeness, eller att vara woke, det är att ha de här åsikterna, det är att vara radikalt vänster på de här områdena, det är man woke. Men titeln är också en ordlek på namnet The Great Awakening, vilket är då namnet på den stora väckelserörelse som svepte över USA i mitten av 1800-talet. Och precis som de väckelsereligiösa på 1800-talet så drivs dagens woke-vänster, eller vakna vänster eller vad man ska kalla dem, av en puritansk moralism. Det finns en absolut ondska, vita människor, och det finns ett evigt offer, alla andra grupper som genom historien och till och med nu är offer för vitas systematiska diskriminering. Och bara genom att följa den enda utstakade vägen av raslig motgörelse så kan våra själar räddas. Vi andra som inte håller med om det här, vi är ju dödsfiender till de här människorna i dubbelmärkelse. Dels för oss för att vi inte håller med, men också för att vi tillhör det här onda vita kollektivet. De vill heller inte veta av några begränsningar för vilka konsekvenser deras ideologi kan få. Visserligen brukar den här typen av människor förbehålla väldigt bra bostadsområden för sig själva. Det finns ju helt klart ett mått av hyckleri i deras led. Men i slutändan kommer inget område, ingen stad, ingen skola, inget land att kunna svära sig fri från deras egalitära renlärdhet. För den som har sett det religiösa ljuset, vilket woke-liberaler har gjort, kan ingenting tillåtas modifiera den egna uppfattningen. Sådant vore ju blasfemi. Men att de främsta litterära skildringarna av den här typen av moral eller puritansk moralism är Selma Lagerlöfs Jerusalem, som skrevs i början av 1900-talet och som skildrar väckelsen i en by i Dalarna under 1800-talets slut. I centrum för byn står den stora Ingemarsgården, och där lever sedan generationer tillbaka Ingemarsläkten. Gården är också mittpunkten för makten i byn, dess sociala hierarkier och kulturella liv. Men så kommer väckelsen till Dalarna. Några av byborna får en religiös ingivelse om att emigrera till det heliga landet, därav bokens titel.
Och det låter ingenting stoppa dem. Ingen bundenhet till orten och jordet. Inga fungerande hierarkier, inga plikter mot förfäder tillåts dämpa den väckelsereligiösa glöden. Ingmarsgården bokstavligt talat aktioneras ut till högstbjudande. Dess verktyg och artefakter sprids för vinden, precis som dess historia och minnen. Familjer slits isär, förmögenheter förskingras enbart på grund av en minoritetsfanatism. Samma blinda, enkelspåriga fanatism som 1800-talets väckelsereligiösa, i alla fall de som Selma Lagerlöf berättar om i Jerusalem, delar dagens vita vänsterliberaler. Och det är därför jag tycker att Iglesias, som själv är vänster, är så mitt i prick med titeln på den här artikeln. Men det finns någonting mer också som definierar vår motståndare. Det finns ett generellt förkastande av klassisk västerländsk moral som är av ett äldre datum, som föregår de här väckelserörelserna. Den klassiska moraluppfattningen om vad som är god moral har ju alltid i västerland och i nästan alla kulturer varit att vara en god människa, det handlar om att göra goda handlingar. Det handlar om att också att lägga band på sina egna svaga sidor. Det sämsta i oss, det ska vi trycka ner, och det bästa hos oss själva, det ska vi lyfta fram, det är att vara moraliskt. Men under historiens gång så har det kommit utmaningar mot den här moraluppfattningen. Och 1700-talet och upplysningen är ju som en tid som faktiskt sticker ut i det här fallet. Och framförallt en filosof sticker ut. I en artikelserie som jag publicerade under min tid som redaktör för Samtiden så skriver en i USA verksamma svenska statsvetaren Claes G. Ryn om precis den här utmaningen mot den klassiska moraluppfattningen. Och specifikt om dess kanske främste kritiker, Jean-Jacques Rousseau. Och eftersom Ryn är mycket bättre på att formulera sig än vad jag är, så kommer jag helt enkelt att citera honom här. Ryn skriver: "För Rousseau är den gamla synen på människans natur grundfelaktig. Människan är inte kroniskt kluven mellan det goda och det onda. Det finns i människans natur inga lägre böjelser. Människan är född god. I sitt primitiva, försociala, naturliga tillstånd var hon äkta, enkel, fredlig och lycklig. Och sådant förblir hennes natur. Det onda i samhället beror inte på någon perversitet i människan, utan på perversa normer, vanor och instruktioner. Förstör detta samhälle och människans godhet kommer att frigöras." Rousseau och hans många efterföljare var pionjärer för en revolutionär omdefiniering av moralen som fortfarande har verkningar idag. Dygden upphörde att vara en fråga om karaktär och rätt handling. Det blev främst en fråga om känslor och fantasitillstånd, en egenskap hos hjärtat. Rousseau gav företräde för tårögd empati, medlidande som tecken på mänsklig nobless. Det gamla kännetecknet på moralisk dygd var kärleksfulla och ansvarsfulla handlingar. Goda handlingar växte fram ur ibland smärtsam självrannsakan och omsorgsfullt arbete med sig själv. Men för Rousseau var människan och naturen god, så det fanns inget behov att värja sig mot sina lägre impulser. Inte heller fanns det någon anledning för traditioner, sociala grupper eller institutioner att stötta moralen. Tvärtom var det genom att befria människan från dylika traditionella begränsningar som den naturliga godheten skulle komma fram. Rousseau och hans lärjungar flyttade den för livet avgörande kampen från det inre personliga livet till den sociala och politiska arenan, där det dygdiga måste besegra onda makter. Rousseaus omdefiniering av moralen, vilken i sig djupt påverkade den moderna västländska världen, sammanföll historiskt med en slags rationalism som tog initiativet under upplysningen. Dess uppfattning av förnuftet lutade starkt mot matematik, geometri och naturvetenskap. Företrädare för upplysningen förkastade den traditionella synen på människan som vidskeplig och okunskaplig. Det hade ingen plats för gammal moralisk visdom. Ett lyckligt liv var inte beroende av dess moraliska karaktär, utan förutsätter en grundläggande omstrukturering av samhället i enlighet med upplysta idéer. Rousseaus sentimentalitet och upplysningens förnuftstro kan verka vara helt skilda livshållningar,
Men det blev ofta nära allierade. Båda nedvärderade behovet av moralisk karaktär, själviskhet, skoningslöshet och girighet beror inte på någon kronisk mänsklig svaghet, utan kan övervinnas genom social och politisk makeover. Sentimental idealism och rationalism förenades i social ingenjörskonst, där idealistiska, visionära framtidsdrömmar stod för målen och teknokratisk manipulation för metoden. Slutcitat. Vad långt citat. Jag tycker det finns väldigt många goda poänger i det här citatet från Reed. Att godhetssignalera, som våra vakna vänstervänner älskar att göra, är ju som direkt plockat ur den rousseauanska instruktionsboken. Att vara dygdigt har ingenting att göra med ens handlingar, med ens sätt att vara. Det är dina åsikter som avgör om du är en god människa, menar ju vänstern. Och det är med den uppfattningen i ryggen som väckelsereligiösa kan riva sönder hela sitt samhälle, som man gör i Selma Lagerlöfs Jerusalem. Woke-vänstern kan importera tredje världen till sina länder, och AFA kan sparka ner folk på gatan och samtidigt kalla sig moraliska. Men jag vill även lyfta fram det sista i din citat. Den här moraluppfattningen är fullständigt kompatibel med det som kräver teknokratisk manipulation, som till exempel vår ekonomi. De flesta av er har säkert hört talas om begreppet woke capital, eller vaket kapital på svenska. Det vill säga globala storföretag som förutom att kränga sina onyttiga produkter godsignalerar och ägnar sig åt vänsterpolitik, det vi brukar kalla kulturmarxism. Hur många storföretag har inte helhjärtat deklarerat sitt stöd för BLM eller Pride-rörelsen? I hur många länder är numera kapitalet inte radikalare än politiken, medierna och akademin? Hur är detta möjligt? Under AFS valkampanj 2018 så höll jag många tal om den så kallade kulturmarxismen och berättade det om det på det sätt som brukar göras i våra kretsar. Nämligen att en klick radikala ideologer med ursprung i Frankfurtskolan med hjälp av sin kritiska teori lyckas ta kontrollen över prestigefyllda universitet och andra institutioner i den här överbyggnaden som jag tidigare talade om. Sakta men säkert kan man sedan sprida sina idéer i samhället tills länder som USA och Sverige och ja, egentligen alla västländer ser ut som de gör idag. Jag skulle inte säga att den beskrivningen är felaktig, men jag tror att den är otillräcklig. Framförallt blundar den ju för två trängande frågor. Dels hur det här var möjligt. Hur kunde de här filosoferna, Marcuse, Adorno, Horkheimer och allt vad de heter, hur kunde de vara så mäktiga att de kunde omkullkasta en rådande moralisk ordning? Det är den ena frågan. Och den andra är ju, hur kommer det sig att den här kulturmarxismen enbart har vunnit genomslag i kapitalistiska länder och aldrig i marxistiska? Under min tid inom borgerligheten stötte jag ibland på argument som hävdar att kapitalism är det ekonomiska system som bäst premierar ett traditionellt samhälle. Och det finns naturligtvis skäl för det i form av historiska förebilder. Den tyske sociologen Max Weber talade vid förra sekelskiftet om den protestantiska etiken som en förutsättning för framväxten av och acceptansen för en kapitalistisk samhällsordning. Protestantismen lyfte mer än någon annan religion fram arbetet som källa till lycka och gudfruktighet. De idealen förkroppsligades under 1900-talets början av en dygdig och pietistisk klass småborgare. Det såg strävsamhet, gudsfruktan och starka familjer som hörnstenar i livet och ekonomisk framgång som ett tecken på Guds välsignelse. Påfallande ofta var det politiskt frisinnade, en numera så gott som avsomnad variant av liberalism som idag framstår som rätt konservativ. Men sin nominella konservatism till trots så var den här dygdiga borgerligheten frö till sin egen undergång inom sig. Sedan har vi förstås 1950- och 60-talets kärnfamiljer som ett annat exempel där man menar att kapitalism samverkar med traditionella könsroller.
småborgarens familjeföretag är här utbytt till det exportinriktade storföretaget där pappa är anställd. Han pendlar varje morgon bort från familjen i miljonprogramstrean. Mamma är hemma, instängd och uttråkad i sitt trånga funkiskök. På ytan framstår det som ett konservativt ideal med mannen som familjeförsörjare och kvinnan som matriark på hemmafronten. Men är inte detta i själva verket den här familjekonstellationen bara sin tids ideala konsumtionsenhet? Ett steg bort från äldre tiders mer naturliga flergenerationshushåll och dömt att dö ut och ersättas av hushåll där båda föräldrarna arbetar utanför hemmet, som nu i sin tur i hög utsträckning byts ut av ofta barnlösa singelhushåll. Nej, fråga arbetarna i det amerikanska rostbältet eller brittiska Black Country eller några av de otaliga utflyttningsorterna i Sverige hur väl marknadsekonomi fungerar för deras småstäder. Billigare arbetare i främst östra Asien kan göra samma saker till lägre kostnader. För oligarker som äger de globala storföretagen blir det en dubbel vinst. Lönekostnaderna sjunker. Samtidigt som det tidigare arbetarna i västvärlden nu får en ny roll. Att konsumera med de krediter som exploderat i omfång i västvärlden under de senaste decennierna. Invandringen har för övrigt samma syfte. Mer människor i rika väst betyder fler potentiella konsumenter. Men det finns ett problem. Europeer gillar att spara sina pengar till en regnig dag. Men om vi importerar människor med hög tidspreferens och tillhandahåller honom med krediter och de pengar som har beskattats av Svensson, så kommer vi att sätta fart på ekonomin. Och de pengar som Ahmed och Mohammed spenderar på Mercedes-bilar, Canada Goose-jackor och Adidas-byxor, det är dina pengar. Och de här människorna är i Sverige därför att våra makthavare inte litar på att du ska spendera dina pengar på skit du inte behöver. Så massinvandringen är ju ett gigantiskt transfereringsschema där du betalar med ditt land, ditt folk och ditt eget välmående. Den afroamerikanske komikern Dave Chappelle har byggt sin karriär på att driva med stereotyper om svarta. Och i ett sketch som han gjorde 2003 så prickar han precis in vad de här rasöverskridande ekonomiska transfereringarna handlar om. Den sketchen jag pratar om tar formen av ett nyhetsinslag på kvällsnyheterna. Svarta amerikaner har i detta scenario just givits rätt till reparations, alltså betalt för att deras förfäder led under slaveriet och utnyttjades. Och de första checkarna har just skrivits ut. Nyhetsinslaget börjar i ett svart ghetto där kön ringlar lång utanför den lokala spritbutiken. En vit tv-reporter försöker få något sagt när oväsendet från kön avbryts av en inbromsande lastbil. Mannen i bilen har just köpt en cash och den är full av sprit och cigaretter, nog för att täcka hans och hans närståendes livsbehov. I'm rich, bitch! Skriker han till tv-reporten innan han drar i tutan och åker iväg. Nyhetsinslaget går vidare till Wall Street. Börsen rusar. En överväldigad börsmäklare utbrister. Knappt har vi hunnit ge dessa människor pengar innan de ger dem tillbaka till oss. Nyhetsinslaget återvänder till studion där nyhetsankaret spelat av Chappelle själv, vitsminkad i ansiktet och med blond peruk tar vid. Och i andra nyheter sjönk kriminaliteten till 0% idag, säger han innan han fortsätter. Hur är det möjligt? Fick mexikanerna också pengar idag? Ja, ibland behöver man inga filosofer eller statsvetare eller något där för att förklara någonting. Det räcker med en komiker. Och det kan väl egentligen inte göras tydligare än det här humorinslaget. Och oligarkerna kan inte ta dina pengar direkt från dig. De använder sig av konsumerande invandrare och minoriteter som mellanhand, som Chappelle så tydligt visade för oss. Jag tänkte runda av med några ord om den så kallade nya klassen. Högertänkare som James Burnham, Sam Francis och Paul Gottfried har alla på olika sätt talat om den så kallade nya klassen. En ny grupp människor som vuxit fram i västvärldens kapitalistiska välfärdsstater
för att administrera hela samhällsstrukturen. En stor del av den här nya klassens medlemmar överlappar med vad man i vardagligt tal kallar medelklassen. Och en stor del av de här, men en stor del av den här nya klassens medlemmar har inga riktiga arbeten i bemärkelsen att de producerar något av värde. I många fall arbetar man med någon slags symbolmanipulation av bilder och texter. Det är reklamare, kommunikatörer, PR-människor eller HR-folk. Deras jobb skulle kunna försvinna imorgon och ingen skulle sakna dem eftersom det inte gör någonting på riktigt. Den nya klassens medlemmar är också offentligt anställda där de håller på att administrera och hantera de problem som man själva skapat genom massinvandringen. Och den här vakna vänstern som jag beskrev, som nu radikaliseras i USA, det kommer ju att se i Sverige också, inte redan gjort det. Det är den typen av människor som har de jobben, det är de som sitter och administrerar hela vår samhällsapparat. Och det är de som är våra motståndare, som jag pratade i början, det är den klassen som är vårt problem. Invandrarna kan ju bränna bilar och ställa till moväsen, men det är bara möjligt på grund av att det finns såna här människor med de här åsikterna och de här jobben som sitter och i överbyggnaden för att ta hjälp av Marx och Gramsci och styr samhället. Och precis som 68-vänstern så syftar de här människornas radikalitet bara till att bryta ner gemenskaper och institutioner som kan slå spärr mot den atomisering i samhället som skulle skapa den perfekta konsumenten. Även om deras retorik är sken om att det är rebeller, så är det ju inget annat än systemets hantlangare. Det kan man för övrigt säga om den så kallade autonoma rörelsen, AFA, och våldsvänstern i stort. Det är neoliberalismens gatutrupper. Deras föregivna radikalism är ju ingenting annat än en förlängning av systemets härskarideologi, eller den globala kapitalismens härskarideologi till och med. På vilket sätt har AFA annorlunda åsikter än vad Twitter och Googles företagsledare har? Så vaket kapital, det är ju något som vi kommer att se mer av. Det är följden av att de här människorna sitter och styr om stora företagen och administrerar hela samhällsapparaturen. Vad de här människorna eftersträvar, det är en planetär låneekonomi där en global homogeniserad enhetsbefolkning vallas runt i ett världsomspännande köpcentrum. Ettor och nollor adderas på oligarkernas konton samtidigt som woke-vänstern färdigställer sin 51:e powerpoint om hur elaka vita människor är. Och ovanför oss sitter nämnda oligarker och dricker champagne i sina privatjet på väg mellan Davos och Bilderberg-mötet. Det är inte den framtid jag vill ha. Så därför säger jag nej till världsliberalismen, nej till bokvänstern och nej till det vakna kapitalet. Tack ska ni ha.